En minus 52, sunroom. Ja, det är fan det. Och du menar det där ute? Jag har kollat till. Ja. Vad heter det? Heter inte det... Sunroom. Eller? Den är toxic där, hoppa. Vi T-spån alltså. Vänta, va? Bra. Så detta här är sunroom? Ja, sunroom och toxic är där. Toxic. Åh! Jag hade avgivit fitt hål. Och nej, Carl! Det heter useless precis som du! Men du har ju inte råd att köpa en AV i alla fall. It's a moment when I show up, God, I'm saying wow. 100 bands in my pocket, it's on me. Yeah, your grandma more probably know me. Get more bottles, these bottles are lonely. It's a moment when I show up, God, I'm saying wow. Everywhere I go, catch me on the block.